Klockan 6:30 på morgonen och det är dags för första golfen. Inte så ut så jättebra någon av oss. Här ligger banorna och väntar. Vattenhindret ligger blankt. Och handklippta griner ska det vara naturligtvis. Dags för första fokusen. Östin bör plocka till sig bollarna. Plocka till sig lite här nu. Slutsatser. Här har vi alla de varma ingredienserna. Här har vi vår golftränare. Ciao! Så att vi spelar ett kan man ta på morgonen om man vill. Och det tar jag med. Då går det samma. Då har man kaka. Då ska jag ta också. Hur gick det, Paula? Det är ett par. Det är inte så ofta jag gör. Kanon. Jättekul. Hur känns det in? Sista putten var bra i alla fall. Ja. Är det en bogey? Här har vi bollen framför oss. Med Kjell och Lars-Åke och Anna. Och Mickan som hjälper till. En bunker där framme och en bunker där. Mm. Har ni det bra? Ja. Mycket bra. Ja, kanon. Helt fantastiskt. Jag säger Kerstin, har ni det bra? Ja, inte inom mig, men utgångsomständigheterna är väldigt bra. Ja, nu sover jag dåligt. Nu har vi bollen bakom oss med Pia och Mikael. Och sen är det Anita och en man till som inte syns. Ja. Nu är vi på sjunde hålet och då har vi fått läraren med här. Ska hjälpa oss. Ja, precis. Jag känner igen det. Ja, precis. Det är väl inte stressigt på något vis? Ja. Här har vi The Ranger som sa till oss att vi ska låta Mara spela in innan. Ja, då har vi kommit till 18 hålet på The Dunes med ögrinen. Min boll ligger redan på green. Nu ska vi se hur det går för Bosse och Kerstin. Han är över. Flums. Ja, det var sista. Han slår den hela 18. Den är över. Ja. Här sitter gänget efter välförrättat värld. 18 november. Och så sitter vi ute och äter.
Det är härligt. Mycket fisk som väntar på tag. Jag är på vår balkong och de här första gula lamporna är 18 fairway. Och sen de andra gula här visar då 9 fairway på Pinesbanan. Och sen går vi över här så ser vi då grinen, ögrinen som tillhör 18 fairway på Dunes. Och det är de gröna lamporna som visar den. Och sen de här gröna lamporna här går då längs 9 fairway på Dunes och fram till den grinen. Så att här på grinen så står det då också Sweno i belysning, men det är nu svårt att se här på filmen. Ja, nu är det fredag och det har blivit lite väderomslag. Klar sol, men tydligt svalare och vinden har börjat friska i lite här. Så att det har luften klarnat upp så att man upptäcker de här bergen i bakgrunden som nu inte varit synliga tidigare. Vi är inne på femte dagen. Alla är vältränade. Piggare och piggare. Fulla av förväntan. Ja. 10 sekundmeter idag. Det är lite tuffare. Vad säger du, Mikael? Hur ser du på dagens rond? Det får bli mycket punchande slag idag i den här motvinden. Men så får vi spela högt i medvinden. 3 birdies räknar man då. Det låter som en bra taktik. Ja. Nej, jag ska inte spela inte över en meter på marken idag. Du fortsätter på gårdagens par streak. Ja. 3-4 i början här. Här har vi någon aggressiv marken. Gick det bra? Inget kul läge för kör. Idag var det för blåsigt att sitta ute på balkongen efter. Så vi får sitta här inne i restaurangen. I fokustörnan. På hål 18 gjorde Kerstin en longchip in direkt i hål. Mycket, mycket snyggt. Efter 130 dåliga slag. Nej då. Nej, det är 2 birdies för Mikael. Inga birdies. Men ruskigt många par. 6 par. Ja, det är samling här. Sista dagen. Den fruktansvärda Link. Heter den Pinesbanan? Men du kanske tycker om den idag?
Hur blev det, Arne? Tjusigt. Är du nöjd? Mycket bra. Det var exemplariskt. Ja, där kom du. Bra. Är du nöjd? Med slaget, inte riktningen kanske. Ja, har vi Pia. Vilka bra träd det var där borta. Ja. Peggen, filmar du vart Peggen tog vägen? Nej, jag filmar dig när du letar. Kommer Bosse, vill du också vara med på film? Ja. Sa du, blev det bunkern sa du? Nej, det var inte. Nej, det var det. Jättebra. Härligt. Men den duff. Typiskt. Ja. Det ska driva ut. Han var nästan lika massa bättre nu faktiskt. Det är ju bra det här. Nu är det bara greppet först där som är liksom att komma ihåg. Ja. Jaha, vad säger du? Vad söker? Jättebra! Det gjorde den. Ja. Ja, bra. Inte bort ett berg? Ja. Nej. Kan inte göra. Det är löst naturförmån. Det får man inte plocka bort. Ja, den är uppe. Birdie putt för och nus. Men det blev par på det där långa par tre hålet. Den är på väg. Jag väntar så att han kommer.
Ja, du säger inte så. Det är en undertung. Nu ska vi spela en så kallad treknack. Alla puttar samtidigt. Så den som ligger närmast hål efter tre puttar vinner tävlingen. Man får dock inte komma i hål. De är ute. Det blir spridning på bollarna här. Jag måste bara förklara att det var denna flaggan. Jaså, var det det? Har du någon kvar? Nej. Är det någon som har någon kvar? Ja, okej.
Okay.